Ja, men då har vi Lotta här och jag har Henrik här. Och vi tänkte att vi ska göra ett litet program om glädje och lycka i de här tiderna, framför allt som är nu då. Det är mycket negativt med inflationen, ekonomin och krig som pågår. Och mycket elände. Och märker också, alltså mellan människor också, att det är mycket ja, negativt och skapar massa elände och sådär. Så tänkte jag, vi kan inte vi göra ett sånt här peppavsnitt idag, liksom när vi kan prata om de positiva sakerna i livet. Det som är glädje, det som gör oss lyckliga framför allt kanske också då. Vad tror ni om det, Lotta och Henrik? Vem som Ja, börjar? absolut. Det funkar. 100%. Ja, vi gör ett försök. Det är som sagt gräva djupt här och se om vi hittar någonting som några pärlor här så vi kan dyka ut. Ja, och jag tänker ju liksom att sitta till exempel då, vilket är väldigt vanligt idag då, att folk sitter då på sociala medier och YouTube och så vidare då. Ja, visst, nu ingår ju YouTube då i sociala medier, men ni förstår vad jag menar. Och jag känner väl att det är hela tiden här skrämseln och sådär. Och jag ser det inom alternativmedia också då, om man jämför nu med vanliga mainstreammedia då. Mainstreammedia jobbar ju så att rubriker bygger på rädsla, eller oj, det har hänt, och vi ska känna det så fruktansvärt och sådär. Och det har ju de alltid jobbat med det, på det konceptet då. Va? Och jag känner väl någonstans att inom alternativmedia då så går det liksom två riktningar nu. En grupp som håller på med det här negativa. Och då kommer till då, varför inte vi ska lägga fokus på det positiva istället? Den gruppen som vill föra fram någonting, kanske av kunskap, erfarenhet och så vidare. Och det känner jag väl att det måste få ta överhanden mot det negativa som är nu. Absolut. Ska vem Ja. som helst svara, tänkte du? Ja. Ja. Öppet samtal. Nej, men jag tänker så här att det är också ett val man gör. Som jag känner är att jag väljer att jag märker direkt om det är någonting som inte jag vill se. Och jag märker också att det finns ju även saker som man kan uppleva i första hand som kan verka ska vi säga, det är inte kanske informativt, men jag brukar kalla det för distraktion. Och jag brukar skoja med en del sådär då, i och med att jag har min situation på min YouTube-plattform då. Det är att skulle jag sitta och måla naglarna eller åka och handla på Ullared så skulle jag säkert få jättemånga visningar, för det är det de vill att vi ska titta på, distraktion. Att vi ska liksom titta utåt, liksom bara kolla på allting som är utanför oss. Vi ska inte gå in i oss och fundera på det, utan allt handlar om att inte vi ska gå inåt. Så att jag tänker så här, att man har ett val. Känner man att man inte mår bra av någonting och att det inte ger en positiv glädje och inspiration, ja men titta inte på det då. För att min övertygelse att, jag menar, och det är framförallt, tänker jag, nyheter då som gammelmedia har. Ja men alltså jag har inte tittat nu på de nyheterna på 5 år tror jag. Och många säger att, ja men du måste titta på det för du måste hänga med. Måste jag det? Nej, det måste jag inte. För jag vet att det jag ska få reda på får jag reda på ändå. Och framförallt så är det ju så att det som presenteras där, min uppfattning är att det är ju för det mesta inte sant. Och det är också distraktion. Och det skapar rädsla, precis som du var inne på, Lennart. Så att vi får välja det själva, liksom. Att jag tänker att livet ska ju vara roligt och vi ska må bra. Och det handlar ju för mig då, och jag som pratar mycket om frekvenser och energier, att när vi tittar och gör saker som vi mår bra av, då har vi inte det här intresset. Vi blir så automatiskt avprogrammerade desto mer vi inte tittar på det. Så ja, alltså är det någonting som är knasigt som slipprar fram till mig, då ler jag och skrattar åt det. Och så liksom, det är som att det liksom inte fastnar i mig. Nej, och jag vet ju dig, Henrik, också. Du har ju också slängt ut tvn. Eller du är kanske kvar den, men den är inte inkopplad, antar jag. Ni kollar inte heller på tvn. Nej, vi hängde upp den när vi flyttade in i huset och sen efter ett tag så hängde vi ett lakan över den. Så den hänger fortfarande, men den är stor, ful, svart rektangel på väggen. Nej, jag tror jag tittat
två gånger på tv-program och en gång som monitor som vi körde från datorn, så vi fick lite bättre storbilds-tv då. Men nej, vi lever på YouTube. Det är där som all intressant media finns. Rätt, riktigt eller inte, det är alltid svårt att veta. Men jag tror mycket också att gammal media eller lamestream media, som de säger, de pumpar ut så mycket stora grejer som du och jag, vi inte har kontroll över, men det skrämmer skiten ur oss. Jag tror det är väldigt viktigt att säga liksom att okej, okay, det var ju intressant, men vad ska jag göra det då? Man måste fokusera på det som man själv kan ha kontroll över. Ditt liv, dina relationer, you know, jobbet och liksom vad det nu kan vara för någonting då. Och inte kanske hänga upp sig på världsekonomin och ja, företagsstrejken här i USA. Då kommer bilarbetarna kommer gå i strejk här nu, börjar det här i veckan, och alla är ju jätterädda och som irriterade och liksom om det där. Men okej, okay, det är bara ytterligare ett spel för gallerierna, det är liksom att någonting för att skrämma upp oss och liksom och prata om liksom, så att jag tror det är viktigt att okej, okay, vi måste veta liksom vad som händer. Det är som Lotta säger, mycket av det som har kavlat ut i lögn ändå. Och sen så säger okej, okay, vad gör det för mig? Okej, okay, möjligt att man kanske kan ändra någonting i sitt livs spara pengar, som kanske fixa med huset, göra någonting som man kanske hamnar i en bättre situation lite längre fram. Men att inte fastna på det och inte älta det. Man ska inte vara mardrömmare, man ska liksom inte ha liksom hänga upp sitt liv, utan fokusera på det som man har möjlighet liksom att påverka. Och sen då att göra det liksom i positivt riktning då. Mm. Jag tänkte också det att alltså, i och med att vi har fått internet och blivit en global värld på det sättet jämfört med vår förr liksom, men nu är liksom att ja, skämtar jag lite här då, men är det någon som står och kissar i Indien ungefär va, så får du reda på det idag va. Och det är lite som du sa där Henrik, att det är information som är totalt onödig för en person här i Sverige, eller nu om man ska säga så. Och jag tänkte också att vi ser även på sociala medier här liksom att det blir ett väldigt så här fokus på varje person, alltså alla ska hävda sig liksom, det är ungefär som skådespelare var förr liksom, om marknadsförelser var med i olika talkshows och sådär bara för att tala om att de fanns där liksom, för att kunna tjäna mer pengar. Och nu märker man att vanliga människor gör ju sånt också då, de är på TikTok eller vad det nu heter och Facebook, och alltså alla vill ha uppmärksamhet och sådär. Men för mig är det ett tecken på att folk är mer ensamma än någonsin faktiskt. Jag vet inte vad du säger om det, Lotta. Ja, absolut. Och vara ensam tänker jag. För jag förstår ju det. Som sagt var, och jag vaknade upp för ganska exakt 4 år sedan. Och jag förstår vad ensamhet är. Och det är när man saknar sig själv. När man inte känner sig själv och är i kontakt med sig själv. Och det är då man behöver den här yttre bekräftelsen. Men när man har kontakt med sig själv så kan ju vad som helst rulla runt en. Man har fortfarande sig själv. Det kan ingen ta ifrån en. Och det är det som jag kan se då, alla den här distraktionen som jag kallar, är för att vi inte ska komma i kontakt med oss själva, utan vi ska söka det här utifrån, bekräftelsen, informationen och allt det här. Så att jag, för mig känner jag det att det är jätteviktigt att kunna vara själv. Och veta, alltså lita på sig själv istället för på allt annat. Och jag menar, de som vet vem jag är, jag litar inte på läkare. Jag litar inte på läkare, och då ska jag reservera mig att ja, vissa saker är bra. Men i stort sett, rättsväsendet, polisen, regeringen, skolan och så vidare och så vidare. Det är så många områden som jag tidigare gjorde. Men jag vet hur det här fungerar, jag förstår det. Och då är det så att jag litar på mig själv. Jag menar, helt uppenbarligen innan allt det här kom in så klarar vi oss ganska bra, eller hur? Men nu helt plötsligt så ska vi lita på dem. Och idag vet vi att de, det här är min uppfattning, att de inte vill oss väl. Och så att det, så, alltså, jag brukar säga det att vi har ju svaren inom oss. Det kanske låter lite flummigt, men det är inte det för mig. Vi har svaren inom oss. Vi vet exakt vad vi ska göra och hur det ska vara.
Så att gå och lyssna på någon annan säger att spring till höger, tänker jag, gud, alla springer till höger, ja, men då springer jag till vänster, för då fattar jag att det är någonting knäppt. Så att det här, gå in i sig själv, lyssna på sig själv. Du vet alltid det, känn efter, känns det här okej? Mår jag bra av det här? Känns det här bra att jag ska göra det här? Fråga sig det och lära sig att lyssna framför allt på det. Och göra det, för livet ska ju vara roligt. Man ska inte vara rädd. Jag menar, när vi är rädda är vi lättkontrollerade. Och då kopplar vi ifrån oss själva, för rädsla finns inte. Utan det är så att det ska vara roligt. Och i min upplevelse är att när vi, det kan ju räcka om man inte ens är glad, att man skrattar, att man bara ler utan anledning. Så aktiverar vi en massa muskler som stimulerar hjärnan och hjärtat. Och då händer det någonting. Så att oftast är det så att om någon säger någonting knasigt, då skrattar jag eller så ler jag. Och precis som jag sa då. Och då händer det liksom, det kommer inte åt mig. Och jag får ju lättare och lättare detektera, jag får ju lättare och lättare att detektera det här. Och ibland så är det till exempel att jag inte ens hör det och inte ser det heller. Och jag vet ju vem jag var förut. Så att nej, jag tänker att det ska vara roligt, man ska vara nyfiken. Och sen om det händer massa runt omkring en, ofta så märker jag inte ens det. Jag är helt omedveten om det. Och konstigt nog så sitter jag här. Jag fungerar ändå, liksom, fast jag inte gör de där sakerna. Det är jättemärkligt, eller hur? Jag Ja. tänkte på det också, för att det jag har reflekterat på så här också är ju att i och med det här med smartphones och internet och hela den biten liksom och så där, alltså det plingar till i telefonen och så där, och eller kollar på tvn, alltså det verkar inte som folk överlag kanske inte längre kanske sätter sig och reflekterar lite över sitt liv och så där, utan de hänger upp det, finns som lite du var inne på Lotta där också. Titta på andra, alltså, jag tror jag vet inte, det är bara min spaning på detta då, men jag tror att folk skulle behöva ha lite mer andrum. Man behöver inte gå ut i skogen och flumma eller sitta där i skogen på någon stubbe och meditera, utan jag menar med att man kanske ska fördela lite på den här stressen då. För jag ser det själv, man är ute och kör bil till exempel, när man möter liksom mamma med barnvagn liksom, och så går hon med sin mobil så där va, och är nästan på väg och ögonställt inte ens kollar, då förstår man ju det att då tappar man, då har man ju tappat liksom den här till sig själv där. Och jag tänker så här att vi måste ju på något sätt, som du var inne på det här nu då Lotta, att se glädjen och skratta, må bra. Alltså det kan vara små ting då, va? Men då tror jag att det kanske har lite att göra med det, för återkomma nu, det låter också flummigt här, va? Men återkomma till det att inte liksom vara så fast i de här medierna då, som internet och sociala medier och så vidare, utan att man faktiskt släpper och kanske börjar titta och se runt omkring, va? Det kan vara och finner glädjen där, och som du sa där Lotta, att det spelar ju ingen roll då om det är, liksom, är krig i Ukraina eller vad det nu kan vara då, va? Vad ska man kunna göra åt det som personen då? Alltså man kan ju tycka att det är fel eller man kan ju demonstrera eller någonting, men du som person, individ, måste ju vara stark i så fall. Vad tänker du om det, Henrik? Jo, och också att ge sig själv tid och reflektera, meditera och slappna av, tror jag. För att jag märker det nu, jag har en halvtimmes körning till jobbet och man känner kanske att man förlorar en timme om dagen på liksom köra fram och tillbaka. Men jag utnyttjar det samtidigt som min antingen ladda för dagen eller varva ner efter dagen. Jag lyssnar alltid på någon typ, någon podcast, något program som ger mig kunskaper som jag vill ha, nya kunskaper, också vet du det, andlig och själslig vet du det, upplyftning. Så att man kan ju istället för bara att lyssna på hårdrock eller på nyheterna då, så kan man faktiskt lära sig något. Man kan ha ljudböcker och audiobooks och sådana saker. Så det finns mycket som man kan använda den tiden till att förkovra sig och komma upp i ett bättre läge. Och även då, som du sa, ge mera
mera glädje och nytta för dig själv och din omgivning. Så att jag vet själv hur det blir liksom när man är mycket stressad. Vi har bytt jobb här nu för ett tag sedan och liksom det sugits in i en riktig en tornado när det gäller liksom, arbetsuppgifter och stressande situationer. Så här, liksom, hur viktigt det är liksom, att verkligen kunna liksom, dra några djupa andetag och slappna av liksom, och släppa det här. För att när det kommer hem så helt plötsligt så blir man liksom osams med familjen och det är svårt att somna och slappna av. Och så, där, så att ta sig den tiden. Liksom, det är viktigt att ge sig den tiden när man har det själv. För att i alla fall så det kommer ut på kommer ut över familjen och ditt eget liv. Så att just det här är liksom att ta sig en kanske en halvtimme om dagen. Det är som inget själviskt, utan man måste ha det för att kunna liksom dekomprimera och liksom känna sig själv. Och det kommer ju liksom omgivning till godo också. Så att, jag tänkte på det du sa där. Ja, förlåt. Ja, nej, jag är klar. Ja, men jag tänkte på det du sa där liksom att du vände på det, något positivt, att istället för att du sitter och kör bil och totalt en timme om dagen då, och bara och jobbigt sitta i bilen och så använder du den tiden något positivt då. Och du pratar ju om det här med kunskap också. Det är faktiskt inte kul, för jag tänkte komma in på det bara nämligen också att istället för att man kanske tittar då på, jag menar, sociala medier och alltså med YouTube eller vad nu kan vara det, så är det ju även positiva saker. Det är otroligt mycket människor där ute på YouTube till exempel. Ska du laga en bil med specifikt märke? Ja, det är bara att söka. Då är det någon fantastisk människa där som har gjort en video om du har lagt ut liksom. Eller vad nu kan vara. Eller är det något problem du har med en dator? Eller ja. Så att det är ju inte, det finns ju väldigt mycket positivt här liksom. Vad jag vill komma till är att man inte liksom kanske fastnar just i det här, hålla på med att titta på kanaler som bara pratar om negativa saker. De återupprepar egentligen vad mainstream media säger, för de själva har ju inte tagit reda på informationen. De har ju fått den från mainstream media och inte från alternativmedia heller, för alternativmedia har plockat den informationen från mainstream media också. Det här negativa, liksom, att det ska bara liksom återupprepas, du ska må dåligt. Och det var ju att komma till det här nu, liksom, för att göra en lång historia, väldigt kort där kanske, vi får se. Ska man satsa på kanske så här då och släppa den här, för jag tänker att det kanske blir ett beroende man har också. Ska man släppa det, eller försöka i alla fall att bearbeta och släppa det och faktiskt kanske då själv skapa någonting? Och då, när jag menar själv skapa någonting, det kan vara att du skriver en bok eller du går ut i naturen eller, alltså man vänder på den här, man bryter av kanske bör själv, så man får den här kanske tankeprocessen på att man behöver inte sitta och kommentera hela tiden eller reflektera att det jag kommenterar nu kan stå för i mitt riktiga liv, exempel. Jag vet inte, vad tror ni? Frågan är fri. Ja, nej, men jag tänker så här, jag vill hänga på lite det där som Henrik sa, just när man kommer hem och man är slut. Och nu kommer jag inte ihåg vad jag såg det, men det var ganska nyligen. Jag tyckte det var så fint att om batteriet är slut på mobilen till exempel, ja, då sätter vi den på laddning. Men hur gör vi när vi är slut? Vi laddar ju inte oss. Och när vi kör och vi kör och vi kör. Och till slut så, det går inte. Så just det att det är så otroligt viktigt det där med reflektion och ta det lugnt. Och framförallt göra någonting som man blir glad av. Och jag menar, många vet ju knappt vad det är för någonting. Och de hinner inte. Och jag tänker också så här, ibland kan jag tänka mina stilla stunder. Vem var det som uppfann 8 timmars... arbetsdag, det är liksom hela dagen. Jag menar, jag fattar att det är svårt att hinna med då att göra de här sakerna, och det är kanske ett syfte med det att vi inte ska hinna med det. I don't know, men så kan det vara. Ja. Men just det att hitta det liksom och verkligen ta tid för det. Och jag menar, har man familj och barn och jobba allt det här, jag vet att det är jättesvårt att hitta den här tiden, och då kanske det blir så att man
gör andra saker och bara sitter och scrollar på liksom media och orkar ingenting. Men det behövs inte så mycket till exempel för att meditera. Det behövs inte så lång stund för att göra det. För att må bra. Och jag menar, jag har ju varit mycket inne på jordning. Och känner man sig sådär slut, då är det faktiskt jättefint i och med att jorden innehåller ju energier och frekvenser. Att gå ut barfota i skogen och gå där. Och titta på naturen. Och det kan ju verka jättemärkligt. Men och andas och utan liksom hörlurar och någonting. Utan lyssna på vad som händer. För om man tittar på träden och blommorna. De lever ju. De gör ju det de gör. Och just det här att känna det här livet. Att det, och liksom försöka känna in i det sig själv. Att lever man fortfarande? Eller existerar man bara? Så att jag tror man börjar förstå det, så förstår man det. Så att göra saker som man blir glad av. Och det kan vara att sätta på en låtlista och bara dansa eller sjunga. Eller laga någon mat som man tycker om och man blir glad av och mår bra av. Alltså det behöver inte vara så mycket. Men jag förstår det, när man lever ett stressigt liv. Då är det svårt att få till dem. Då får man ju nästan boka in det i sitt liv. Och det är också hemskt att man ska behöva göra det. Men det är dit vi behöver komma. Vad är vitsen med att allt är så hetsigt och så mycket då som många upplever? Och kanske då försöka hitta en metod ur det. Eller på något sätt komma kring det och må bra av det. Och framförallt tror jag att många mår dåligt när de jobbar så mycket. Det är att många inte ens på rätt jobb. Utan de gör det för att de ska få pengar. Så att du tänker då att göra ett jobb som faktiskt man älskar. Det, jag tror inte att det är så många som tycker att sitt jobb är kul. Men även ett roligt jobb kan ju också vara stressigt. Men inte under längre perioder tror jag det är bra. Så att jag tänker det är att vara glad, liksom hitta allting. Och funderar, men många liksom gör inte ens det och de är inte glada. Men det är med små medel helt enkelt som man kan bli glad och hitta det här. Och det är ju inte genom att sitta, vad jag tycker, framför soffan en fredag och titta på vad det nu finns på tv och äta en påse chips och dricka cola. Det är inte liksom nu, det är inte livet, inte för mig i alla fall. Nej. Jag tror det, liksom du säger, det är inte livet för dig där. Jag tror det är så faktiskt för väldigt många som sitter och gör precis det. Men det är bara att de, för jag vet att jag har kontakt med många människor då som lever det här hektiska livet och sådär. Då säger de så här att de orkar inte. Man bara, de blir passiva. Så att då är frågan då, att vill man inte förändras eller kunna leva livet? Eller vad är det som gör att man fastnar i det då, mönstret då, eller sådär? Så jag funderar lite på det också igen, återigen, att jag tror det har mycket att göra med att i den tidsepoken vi lever i just nu då, så fastar man inte kommer vidare. Ja. Tänker du om detta, Henrik, då? Man måste ju inse det att systemet som vi lever här i västvärlden är uppsatt för att, vad heter det, sabotera oss. Jag menar, som du sa Lotta, vem uppfann 8 timmars arbetsdag? Det är systemet, därför att de vill att vi ska, som vi säger, keep us busy at the farm. Vi ska liksom bara springa runt i ekorrhjulet, liksom, och det finns liksom ingen väg ut. Och de som tjänar på det, det är inte liksom mänskligheten i det stora hela, utan det är några få människor som satt upp det och vill ha det så. Jag tror också att det här med social media och datorer, smartphone-telefoner och sådana grejer liksom är ett väldigt försåtligt stimulans. Så att det är så lätt att när man kommer hem liksom och ska då koppla av, ja, då åker telefonen fram eller datorn fram och så sitter man där och så tittar man, man kan kommunicera med Facebook eller man tittar på Instagram och vad det nu heter, allting, TikTok och sånt här liksom. Och så använder man det då som ett medel för att koppla av. Men det är väldigt försåtligt därför att man matas hela tiden med intryck och information och propaganda helt enkelt. Så att det blir ytterligare spär på problemet liksom med det här med informations overload. Alltså man får helt enkelt för mycket. Va?
Så att man hade man har man disciplin tillräckligt som att lägga telefonen ifrån sig en halvtimme istället och göra en liten enkel meditationsrunda, andningsövningar är suveränt för att slappna av. Och verkligen försöka kliva in i sig själv och inte vara så jävla slav under liksom alla de här grejerna som de propagerar för, som är så lätta att komma åt. För det är en drog helt enkelt. Och de har satt upp det på det sättet och vi faller rätt i fällan. Så att just att försöka bryta mönstret och hitta, det finns så mycket intressanta grejer att ge sig in på och göra som är så lätt. Och som sagt, bara tar en halvtimme, 45 minuter istället för att liksom lägga de 45 minuterna framför en skärm. Jag tänkte jag ska lägga in en grej där som en väldigt klok människa sa till mig. När man sitter här vid smartphonen vid datorn, så sitter det som ett fönster mot en värld. Istället för att leva den världen du är i. Och så är det ju lite grann då. Absolut. Ja, men det är det jag menar, att gå in i sin egen värld. Alltså den är så spännande, så jag vet inte ens var jag ska börja. Och då blir inte det andra intressant, utan det är nästan så att man inte vill vara här helt enkelt. Och sen vet du inte hur långt det ska gå där. Och då menar jag inte att man vill död, utan att det är så spännande. Det finns så mycket att upptäcka när man förstår vem man är. Och det är där man behöver vara mer och mer. För då blir det här yttre distraktionen, den är inte ens intressant. Och som jag sa, jag ser den oftast inte heller. Jag märker inte den. Jag ser inte samma saker som andra gör. Jag hör inte samma saker och jag vill inte göra samma saker som andra vill. För det intresserar mig inte. Så just det här, känna efter, blir jag glad av det här? Vill jag göra det här? Ja, men du ju bara göra det. Vad är det som hindrar det? Jo, det är endast en själv som hindrar en från att göra det. Men som sagt, det är ju vissa saker som man kanske behöver justera för att komma dit. Och det är ju så liksom, precis också som Henrik säger, att mycket är som uppehåller oss och håller oss upptagna för att vi inte ens ska hinna göra det. Men ja, då får man ju fundera på vad man behöver göra åt det. Så det finns massa enkla saker. Det behöver inte vara så himla tidskrävande eller jobbigt eller någonting, liksom tvärtom. Så att när man väl har öppnat den dörren, då finns det ännu mer innanför. Och det är jätteintressant. Som sagt, jag har ju också levt det där livet. Och jag kan aldrig tänka mig att vara där igen. Det går inte. Det gör inte. Det går inte att gå tillbaka. Nej. Ja, Nej. nej, jag har sagt att jag känner igen det. Jag har själv levt i livet också. Liksom, och det finns inte kartan att man skulle börja med det. Och jag vet, Henrik, du jobbar ju så. Du lever ju lite i det livet faktiskt. Men du jobbar ju med någonting du brinner för, eller? Ja, det får jag väl säga. Mitt ämnesområde är ju produktionskvalitet och så. Så att egentligen är det ett rätt så negativt feedback. För egentligen det jag jobbar med är liksom att försöka ta emot, man får emot kundernas klagomål och så måste man se till, okej, varför gick det fel och man måste utreda. Liksom så att jag jobbar hela tiden med baksidan liksom utav min industri, så att säga, mitt företag, som försöker göra det rätt så att liksom kunderna blir glada igen och våra maskiner fungerar bättre och våra procedurer fungerar bättre. Så att det nöter på mig ibland, måste jag säga. Men som sagt, man får inte ta det personligt, utan det är en helhet som man måste se. Jag vill också säga det här att systemet är uppsatt så att det ska inte gagna oss. Det gäller också kärnfamiljen som, menar, jag hade tur. Jag växte upp utanför Göteborg på 60-talet. Min mamma var hemma, pappa jobbade. Och så var det liksom runt om i hela, liksom alla mina kompisar i skolan och liksom bästa vänner, så de hade samma situation. Alltså det var väldigt, väldigt lugnt och stabilt och lätt liv på den tiden, tycker jag, om man jämför med hur det ser ut nu med
med ensamstående föräldrar liksom, och det är kaos överallt. Så att de gör det inte lätt för oss. Liksom, vi måste ha disciplin och liksom verkligen försöka aktivt leta efter någonting annat, liksom, så man inte faller in här. Det är så lätt och så försåtligt och liksom att falla in i sociala medier och sen blir man då engagerad i så här textslagsmål och som egentligen aldrig tar slut. Liksom, det är det jag är irriterad på också, på våra YouTube-vänner som har alla sina kanaler och lunchklubbar och frukostklubbar och kaffen och kafferep och hit och dit. Att på något sätt så när man kom, det är så lätt att komma in i det här fram och tillbaks, liksom det tar liksom aldrig slut. Liksom det självgenererar, man tänker okej, släpp det här nu, släpp det här för sjutton, liksom, det ger ingenting, men liksom, på något sätt så blir det ett ego tar över, liksom, man ska fightas. Och hela tiden det här att en ska vilja segra nu striden då, och jag tycker det blir rätt jobbigt till slut. Så att det är bak till dig där, Lennart, när du sa liksom att det är mycket negativt även på alternativmedia. Då tänker jag så här lite nu då för att komma till fram till någonting form av avslut här också, att det ni säger då och även jag säger då, det handlar väl det här om att gå in i det själv. Och vad är det man vill med livet? Alltså reflektera då. Hur vi ska kunna komma vidare då som person. För att allting handlar ju om dig själv. Att det är du själv som måste då förändra dig eller så. Och vill man då leva då med det här, vara negativ, eller vill man leva med då, komma tillbaka till det här med glädje och lycka. Alltså känna lycka för små saker eller alltså bara känna att livet, att det finns en mening på något sätt då. Va? Och det behöver inte vara så att du ska vara störst på YouTube eller du ska vara störst på Facebook eller du kan vara eller någonting, utan det är ju inte det handlar om. Utan det handlar ju om vad du själv känner. Och jag tänkte också så här, jag tänker, som jag känner att jag tror att folk skulle behöva göra mer till sig själva, det är att ha ett rätt patos, alltså att de är ärliga, att de står för saker och ting. För att börjar folk stå för saker och ting så kommer det smitta av sig på andra människor. Och då tror jag det att det blir en positiv och glädjande cykel på det till slut. Jag vet inte vad ni tänker där, men ordet är fritt. Jag tänker så här, just det här som du säger, att många tänker på vad de inte vill ha. Jag skulle vilja vända på det. Vad vill man ha? Ja. Kloka Och ord. det är många som inte ens vet det. Vad vill de ha? Hur vill de att det ska vara? Och i min övertygelse att ja, men vill vi, vad vi, om vi vill, om vi vet vad vi vill, ja men gör det då. Alltså det är ju så här, det är det enda som hindrar oss. Ja, men det går inte, jag kan inte. Nej, om du tänker så, då gör du ju inte det. Så att jag tänker, hur vill vi ha det? Hur vill vi må? Och jag tänker så här, just det här att lite som Henrik var inne på, liksom kärnfamiljen. Min dröm idag kan jag känna, det är nästan att leva i så här kollektiv. Med flera människor. För jag tänker så här bodde man ju förr i tiden. Där man lärde sig av varandra, man avlastade varandra. Odla, liksom äta sina egna grönsaker, frukt och allt vad det är för någonting. Att det känns som att det är dit vi är på väg. Istället för att vara isolerade och sitta själva, nu låter det här så väldigt dystopiskt då, men sitta själva i våra bostäder och sådär. Ja, men då behöver vi inte ens ta upp våra telefoner, för vi har våra vänner runt omkring. Så att min känsla är att vi kommer gå mycket tillbaka till det. Att vi, jag menar, liksom, en del bor i jättestora bostäder helt själva. Och kanske tänka sig att ta in någon som de som behöver bostad framförallt och kan avlasta med hyra och allt så här. Men framförallt behöver en bostad och någon som man kan umgås med. Det känns som man har blivit lite rädd för att umgås. Men det är ju fantastiskt att ha människor kring sig och det betyder inte att man behöver vara uppe i varandra utan att det går ju att lösa på något sätt. Att man har sitt eget ställe där man kan få vara i fred. Men när man vill umgås så kan man göra det med lätthet.
För jag tänker så här, nu har inte jag levt på den tiden, men jag vet att den har funnits, där man umgicks på ett helt annat sätt. Och det, jag förstår att vi lever ju inte så idag. Så det skulle jag tycka var jättetrevligt. Då får jag ställa oss den här frågan till dig då, Lotta. Varför gör du inte det då? Ja, du, jag har väl inte hittat någon som jag vet inte ens var jag ska börja, men den här tanken är ganska ny hos mig. Men jag skulle jättegärna göra det. Jag har inget problem med det alls. Jag skulle tycka det var jättekul. Alltså, min dröm är ju verkligen att odla min egen mat, eftersom jag då är vegan då. Alltså, det är ju enkelt för mig. Det skulle vara fantastiskt att få äta liksom min egen mat och se den växa upp. Och jag tänker att jag skulle vilja sitta och titta på den som en nyfödd bebis antagligen. Jag tycker det är fantastiskt. Det är ju liv. Men du har ju Ja, lagt ut det uppskattar här man. nu, så att vem vet, det Ja. kanske någon som hör av sig. Jag får massa erbjudanden. Ja. Ja. Men det ska vara några som man är på samma frekvens med, såklart. Men det känner man ju av, eller jag känner ju av det. Så det ska inte vara vem som helst, för det kan ju bli jobbigt både för den och för mig, tänker jag, om man inte matchar. Tänk på dig där, Henrik, också då, liksom. Du trivs väl ganska bra med det livet? Och vi säger det här också, att Henrik, du bor ju utanför Michigan då, i USA då. Det skulle du egentligen tagit till introduktionen där, men samtidigt var det oviktigt då, men nu är det viktigt. Nej, men du trivs väl med ditt liv och så nu? Du har bytt jobb, vet jag då, för ett, var det ett halvår sedan ungefär, va? Ja, knappt ett år sedan, i oktober Ja, förra okej, året. så pass länge sedan, ja. Tiden går. Ja, jajamän. Ja. Ja, det är lite grann återknyta till det här också, att det man fokuserar på, liksom, just det här man kan faktiskt ha mera kraft och mera kontroll än vad man tror. För att det man fokuserar på, det man tänker på, det är också lite energin och medvetenheten går. Så att om man bara tänker negativt, och man bara liksom letar efter eller har sina negativa tankar, liksom, så att det som egentligen inte leder någon vart, mer än liksom att kanske då bara sitter i samma ekorrhjul hela tiden, då blir det så. För att när man fokuserar på det man vill, så även om det inte händer imorgon, så är det faktiskt också, man måste ha det längre perspektivet. Jag tror i dagens läge vi är så fokuserade på instant gratification, alltså man vill ha det nu. Liksom det ska hända, liksom, om det inte händer inom 15 minuter, så ja, det fungerar inte. Det funkar inte på det sättet. Ibland har man kanske liksom, kan manifestera liksom snabbare, men just det här liksom att man måste ha den långsiktiga tanken, liksom att det är det här jag vill ha. Jag trivs inte med det här, jag skulle vilja ha det så istället. Okej, okay, då får man jobba åt det hållet. Med den långsiktiga tanken. Och sen då försöka styra in då vad man gör och hur man gör, var man bor och liksom vem man umgås med, och vänner och så där. Så, som mot kanske ett mål då som ligger liksom lite grann i framtiden, eller kanske mycket i framtiden. Och det har hänt flera gånger för mig också, liksom att man har satt upp någonting och sen har man glömt av det. Sen efter 10 år man tänker tillbaka, åh 17, det var ju faktiskt så som det blev. Jag hade en som frågade mig, precis när jag kom hit till USA 96-98, hur jag såg min framtid då i företaget. Och då sa jag, jag skulle vilja göra det och det och detta på det sättet då. Och sen då 12 år senare, så jag tänkte tillbaka, ja, det var faktiskt så, precis så det hände. Nu är jag precis den situationen som jag beskrev för henne på personalavdelningen. Inte med det företaget, men med ett annat företag. Men min roll var precis det som jag hade då, ja, liksom berättat för henne var jag ville hamna någonstans. Så att, om det är ren slump eller om det är på något sätt att man sätter någonting i sinnet då, som man liksom gnag, som hela tiden på något sätt leder till ett slutresultat. Och liksom, i mitt fall så 12 år senare så var jag precis i situationen som jag hade beskrivit för henne. Du är ju inne på lite grann det med lagen av attraktion också då, att som ni båda pratat om här under programmets gång här, om frekvenser och sådär, va? Alltså, vill man då ha det jäkligt och eländigt så får man det faktiskt, men
Försöker man och kanske då fokusera på det man vill i livet, eller man, alltså fry, jag vet inte vad det heter på svenska, att man går framåt, att man vill någonting, man har målsättningar kan man säga då, och fokusera på det, så blir det ju att du kommer på rätt frekvens. Och då möter man ju oftast det du behöver för att komma vidare och sådär. Och precis som du sa det, Henrik, att det kan ju vara så att det tar många år beroende på vad har man för mindset. Alltså, du hamnar i en position där du vill hamna, då gjorde du det. Sen om det tog 12 år, det spelar ju ingen roll, för att även resan dit var ju intressant, antar jag då givetvis då, va? Så det är också en viktig sak att tänka på det, att om man sitter och hela tiden bara drar åt sig det här negativa eller alltså totalt meningslösa saker som jag pratar, eller som du sa också, Henrik, det här med bråka sinsemellan, eller alltså det är inget som är, det är inget som ger en någon positiv energi. Eller vad säger du, Lotta? Nej, alltså jag är ju insett att jag är allergisk mot sånt. Mm. Och jag är noll intresserad av det. Utan jag är för kärlek, jag är för gemenskap. Och ingen är bättre än någon annan. Och alla är värda att lyssna på. Och respekt och så. Och finns inte det i mitt liv, då kliver jag ur. För att det är lite som du är inne på då, Lennart, att det är egorna som vill brösta sig mot varandra. Och då känner jag att då är inte vi på samma frekvens. Och jag är inte intresserad att delta i det. För att det är jag klar med. Utan att kunna liksom se varje människa som en fantastisk person. Och uppskatta den för den det är. Och sen så behöver inte det betyda att den person, liksom, att vi ska umgås på något sätt eller någonting. Det blir inte tiden. Men jag behöver inte tycka illa om den och framförallt inte döma den. För just det här med dömande, att man dömer och tycker massa saker. Ja, då får man ju titta på sig själv. Vad är det jag dömer hos mig själv då? Är jag bättre då för att jag dömer någon? Vem tror jag att jag är? Mm. Så att jag är för kärlek. Jag önskar liksom att alla kunde vara vänliga och härliga. Och jag har haft en otrolig lycka att träffa så fina människor på sista tiden. Och jag väljer endast att umgås med sådana som är snälla, trevliga och respekterar mig. Och gör de inte det så går jag därifrån. Alltså vi tappar kontakten helt enkelt. Det är inte för mig, det är inte det, för att jag vet mitt värde. Och det är också en viktig sak att veta sitt värde. Och det är det man kommer i kontakt med när man går in i sig själv. Att ta reda på, vad är jag värd? Vem är jag och hur, som sagt, vad vill jag ha? Mm. Och just det här som vi pratade om, vad man vill ha. Min upplevelse är ju det, att man ska ju verkligen vilja ha. Det är inte så här, men jag vill ha en hittar jag bara på en svart Ferrari imorgon. Och då förväntas att den ska stå ute på gatan. Nej, men det är inte det. Utan jag ska ju verkligen vilja det. Jag ska känna att jag längtar efter det. Jag ser mig själv använda det. Eller göra den här saken. Alltså hela min själ ska ju vilja det här. Då är jag ju på den frekvensen. Och min upplevelse är att då händer det. Men precis som Henrik säger. Om det inte händer om 15 minuter. Betyder det inte att det inte är... Så att det inte funkar. Utan det handlar bara att då har inte det kommit i rätt frekvens i mitt liv. Och som jag tänker att då är jag inte redo för det av någon anledning. Det är inte dags för det. Men jag brukar prata mycket om universum. Och just det här att men allt som vi får, det är där det vi attraherar eller resonerar med. Så att det handlar ju återigen då, om det är någon som tycker det är flummigt, men det är alltså vilken frekvens vi är på. Och den kan vi höja. Och mitt mål är att ligga på så hög och ljus frekvens som möjligt. Och det finns flera sätt att göra det. Och det är ju så att sådana människor som är på en hög frekvens, de är ju väldigt trevliga att umgås med. De är ju ganska lätta att känna igen. Och de andra, det är ju de som man känner att det skaver lite. Och det betyder inte att de är dåliga på något sätt. Vi är bara på olika frekvenser. Jag brukar förklara ganska enkelt som att vi är på olika radiostationer. Och när vi ligger emellan några olika radiostationer så skrapar det lite. Vi hör inte riktigt och då, det är inte så kul att lyssna på. Och då
Då vill man ju liksom tuna upp på någon annan eller ner eller vad det nu är för någonting där. Men upp är att föredra. Och där finns ju annan information som man kan ta nytta av och använda. Så att jag tycker det är den bästa beskrivningen för mig som jag förstår. Att höja sin frekvens så att man kan ta in andra radiostationer. Och där finns det då annan information, nya människor att möta och sådär. Så att ja, och så, det är ett arbete med sig själv. Det går ju inte att komma ifrån. Det är inte så att nu vill jag bli en ny person imorgon. Ja, du behöver göra det inifrån. Du behöver göra det själv. Mm. Och det är ett fantastiskt arbete. Fantastiskt. Det är jätteberikande. Mm. Och tänker jag så här då, det du säger, jättekloka ord du säger, Lotta. Då kanske man skulle börja med det då, eftersom du, om vi säger så här då, om vi utgår från nu sociala medier då, vi börjar därifrån. Mm. Kanske inte skalla på, eller man tänker sig för när man, innan man skriver en kommentar helt enkelt. Att vad ger det mig här nu att skriva något negativt om människa? Varför inte lyfta upp den personen istället? Och det är ju likadant i den vanliga världen, den verkliga världen också. Mm. Varför inte bara liksom säga något kärleksfullt eller positivt till någon annan människa? Och tänka att det kan ju vara sådana små steg som man kan göra då för att förändra sig själv också. I och med att det är så lätt att hamna i den här toxiska världen liksom och det negativa då. Jag vet inte vad ni tycker, liksom ni får väva av er. Jag tänker att den antagligen behöver det, så du har helt rätt i det. Att den behöver höra någonting kärleksfullt, för det är någonting som den saknar helt enkelt. Och ge den det istället för att distansera. Om någon är otrevlig mot den, och det är precis som du säger, var det nödvändigt att säga det? Behövde den säga det? Och vilken funktion har det? Jag menar, om inte jag resonerar med det, vill säga att någon säger så här, ja men du har blått hår, ja, men det händer ju ingenting hos mig. För att jag känner att jag resonerar inte med det. Men om jag går igång på det, ja, men då är det ju någonting som jag faktiskt tyckte var sant. Då får jag gå in i mig själv. Mm. För jag tar ju ansvar. Jag får ju ta ansvar för det jag själv känner. Och titta på det. Men vad händer då om jag bemöter det här med, på samma sätt? Som sagt, jag kan ju inte bli arg och sådär. Men ändå finns ju så många blir triggade av det här. Jag menar, vad är det? Då får man börja med sig själv, tänker jag. Och varför säger man taskiga saker till varandra? Det är också så jätteintressant. Utan precis som du säger, Lennart. Ja, men om någon säger något dumt. Ja, jag brukar tänka så att jag brukar se som att de har som pratbubblor runt sig. Om jag ens märker att de säger någonting dumt. Då blir det som en pratbubbla. Och så säger jag bara, ja, så där kan man ju säga. Ja, så där kan man göra. Och så rinner det av mig. Det händer inte. Såvida inte jag resonerar med att jag faktiskt tycker det själv. Mm. Och då är det mitt eget arbete. Men, och då är det så här liksom att då kan jag skicka ljus och kärlek till dem. Och tänka, för du behöver dem. Jag förstår det. Så att om någon inte kan vara snäll. Om vi säger att det skulle vara en taskig kommentar. Ja, då kan man också fråga, ja, hur skulle du vilja ha det? För det är ganska lätt för många att kritisera. Ja, jag tyckte det där var någonting så här. Nu har jag inget exempel. Okej, hur vill du att det ska vara? Kan du göra det här? Mm. Så att det som sagt, så att jag tänker just att bemöta allting med ska säga så här, med ödmjukhet. Gå inte in i ilska, för man skadar sig själv mest. Utan var kärleksfull. Och jag tänker att det mer folk skulle kunna vara det. Liksom, och säga snälla saker. Visst vore det fantastiskt om alla var härliga och liksom glada och sådär. Det händer ju någonting. Visst är det så? Det är ju de vi vill vara med. Vi vill inte vara med de där som bara gnäller om att det är så dåligt väder och det är så här och det och det och det. Jag hör inte en sånt längre. Jag gör inte det. Nej, men då är det långt i din utveckling också. Då är det som jag tänker på att det är väldigt många som sitter där ute som dras till detta negativa och sådär. Va? Men så jag tycker du har gett jättebra råd där, Lotta, och även du, Henrik. Jag tänkte bara, Henrik, där också en annan sak jag funderar på här också. Att
Jag vet i alla fall att det var så för i USA att där var ju folk väldigt mer yes, you can do it, liksom så här pushar och liksom mycket positivt och berömde varandra. Så jag vet inte hur det funkar nu idag där, om det har blivit förändringar på det. Men det har ju varit skillnad mellan USA och exempel som Sverige sedan tidigare då. Där man liksom, är det någon som blir framgångsrik eller lyckas med någonting så liksom bara, yeah, alltså det här lite sån här glädje då va? Ja. Jo, det märker jag att det är mycket, mycket så, det är good for you, you know, good job, you know, och så att man får, det är mera feedback här och mera positiv feedback. Jag tror svenskarna i mångt och mycket håller sig kanske tysta och liksom, och man hör inte så mycket liksom på det positiva då. Och jag tror också, jag tänkte på det vi pratade om tidigare, att det här med att alla liksom är med taskiga kommentarer och liksom, och liksom att man hamnar i de här spiralerna som är negativa. Ja, inte samtal, men liksom diskussioner som inte leder någonstans. Jag tror att det här med alltså direkt kommunikation, det fanns inte förr. Men om nu är det liksom, allting är på det blixtsnabbt då, och någon klämmer iväg en kommentar och sen så blir det två sekunder senare så har du ett svar och så blir det en taskig kommentar till och så är hela liksom den här slagsmålet då på igång va. Förr i världen så var det så att liksom, då pratar man liksom på telefonen eller så satt man ansikte mot ansikte hemma liksom i soffan och runt bordet och pratade. Så då hade man mera, man kände mera ansvar, man var mera, det var inte den här anonymiteten. Jag tror att de två kombinationerna, anonymitet och det här blixtsnabba svaret, gör liksom att det kan lätt gå över styr. Liksom det blir allt det här negativa som liksom bara tar fart, bara eskalerar. Va? Och det blir liksom på något sätt, och även egot kommer in där. Jag tror att förr i världen, för 20-30 år sedan när vi inte hade det här, det var helt enkelt en lugnare rytm. Och man kunde tänka sig för lite grann. Man var inte riktigt lika stressad och lika frustrerad som man kunde. Liksom, man kunde, och säger det, får du ett e-mail från någon som du bara, liksom, det bara ryker rörelsen. Så ska man inte skriva ett svar direkt, utan okej, skriv svaret men spara det tills dagen efter. Va? Liksom, och gå igenom det igen, är det verkligen så här jag känner? För att man gör mycket konstiga grejer när man liksom är stressad och man är upp i varv. Och det blir alltid negativa saker, det kommer väldigt sällan positiva saker ut av sådana situationer. Så jag tror att även där är en fara som de har lurat in oss i, en fälla som de har lurat in oss i, att det är så jävla snabbt att svara på allting. Och man hinner aldrig tänka igenom, är det verkligen det här jag vill säga? Utan det blir ofta den negativa spiralen då, liksom, slagsmålet i full gång. Va? Och då kommer liksom aldrig ur det. Va? Liksom, så fort jag har en Facebook-account, men liksom, det är sällan jag använder det. Men man ser ju andra så här, liksom, som spinner på det här. Liksom, och det tar aldrig slut. Va? De här trollen då som kommer in liksom och börjar hacka på dem som har sina podcaster. Liksom och så svarar man på dem och så svarar de. Och så då är här tennismatchen igång. Va? Det leder absolut ingenstans. Det är bara en distraction. Mm. Så att, tänk vad kul det hade varit om man ser det så här då. Att varje den här person då svarar på kommentarerna och var tvungen att skriva ner på ett brev med brev och papper och skicka på posten. Ja, visst. Ja, det hade ju varit någonting. Ja, men det var ju så förr. Va? Ja. Det var telefon eller samtal som ansikte till ansikte eller brev. Mm. Det är samma... en faxmaskin då, va? Men liksom det var ju ungefär som att skriva breven då. Ja, och det är samma där med, alltså det är ju ingen som har fast ledning här längre, utan det är mobiltelefoner som alla har, va? Och du ska vara tillgänglig hela tiden. Och jag vet, jag har ju fått jobba med det jättemycket med folk runt omkring mig då, för att de kan ringa, liksom svarar inte jag, eller de skickar sms och jag svarar inte liksom. Och det kan ibland vara ett par dagar, för jag har inget kanske så. De blir så här, du svarar inte liksom. Och jag har förklarat för dem, bara för att jag har en mobiltelefon så innebär det inte att jag ska vara tillgänglig liksom hela tiden. Utan precis som du var inne på det här, Henrik, att man kanske behöver tid att tänka och ja, reflektera på det då. Och det är också en sån sak som folk har väldigt svårt att förstå, liksom att...
Bara för att du är så, ska vara tillgänglig till 100%. Och det är ju som du sa också, Henrik, där också, att det är ju någonting som systemet har byggt upp här nu, liksom. Distraktion hela tiden. Du ska inte få tiden att få vara dig själv, kan man säga. Det är vad jag tänker i alla fall, men... Det är lite kul det där som du sa med att man ska vara tillgänglig. För jag vet att mina spanska vänner, de lärde ju mig det att ja, men man skickar iväg en kommentar då på vad det var man och skrev. Det kunde ju ta en vecka innan de svarade. Då tänkte man i början, så varför svarar de inte? Sen svarar de precis som att det var en sekund senare och jätteglada. Åh, vad bra liksom, och vad det var för någonting. Och det, de tar det i sin takt. Och det liksom drar ner tempot, att de svarar, men det tar den tid när de har tid. Och då lär man sig det, att ja, det kommer ett svar när det ska komma. Och det lär också, och då märker man själv hur stressad jag är. För att jag vill ha ett svar på en gång. Och det är inte liksom någon brådskande saker. Jag menar, då ringer man. Men just bara få en feedback liksom på det här, det man har skrivit. Ja, det kan ta en vecka eller någonting. Men det kommer när de har tid. Och det är helt okej, och det är väldigt, väldigt skönt. Och också känna det, att jag behöver inte svara på en gång. Men det är ju precis så. Idag är det ju så att vi ska ju svara på en gång. Precis som du skriver, Lennart. Annars undrar ju folk vad det är som har hänt. Och då blir ju det som Henrik sa här också, liksom att du får inte chansen att kanske tänka över eller reflektera, utan du kanske blir stressad och så kanske det blir fel svar eller att du blir irriterad eller så. Va? Så att, det är väl en lärdom då som jag tycker vi kan skicka ut här också då, liksom, och börja och fundera lite på det också då. För jag tror också det att det gör till att du kan komma närmare lycka och glädje och känna framförallt harmoni för dig själv. Det var jag tror i alla fall viktigt sådär, så att ja, när jag tänkte så här, ska vi avrunda detta fantastiska, otroliga, fina samtal vi har haft alla tre här? Jag tycker det var ett mycket otroligt kloka och fantastiska ord både från dig Henrik och dig Lotta. Så att vem vet, vi får väl kanske göra om detta. Ja, det Längre finns ju en fram. risk. Ja, finns det risk menar jag. Risk? Ja, det är skönt med humor. Sen vill jag säga också så att du Lotta, du har ju din kanal Light of Lotta och jag vill gärna promota och marknadsföra den lite här också. Du gör ju fantastiska samtal med, ja, helt otroligt. Du har en stort flöde på dina videos där. Tack. Jag kommer ju lägga länken nedanför här också då, så att sen får ju du självklart, om du vill lägga ett program på din kanal så får du jättegärna göra det. Och vad snäll. Tack snälla. Tack snälla. Ja, och Henrik, du kör ju utan att ha någon kanal, på att säga. Ja, jag är bara påhäng. Du är bara ett påhäng, ja. Fantastiskt påhäng. Ja. Kommer det med mina kommentarer och snusförnuftiga resonemang. Så att, men Ja. det är kul att få vara med. Jag har saknat det här. Vi gjorde ju en serie om praktisk prepping här i... Vi hade 12 avsnitt tror jag. Vi pratade lite i Ja. andra teman också. Men jag har saknat det. Det är kul faktiskt. Så att, jag uppskattar att få vara med. Och jag hoppas att vi kan fortsätta det här. Vi kan ju också fortsätta med vår prepping där vi slutade. Så att, det finns ju Ja. många ämnesområden som vi kan ta upp. Och Ja. även hälsa och kanske lite mera ämnesområden som ligger lite mera utanför det normala. Så att, Ja, alltså jag är så sugen på det här vi pratade om, eller vi mejlade till varandra där om att vara utlandssvensk också. Det har varit jättekul att göra ett program om det. Visst. Jo, jag har ju Att, bott här nu jag har ju bott här nu sedan 98 fulltid då, så att Jag tänkte, du kan ju komma med praktiska tips när du har med Sverige att göra också. ja, jag Som försöker banker just eller Skatteverket, om det kan ja, vara. just nu försöker jag åter ja, jag fick mitt pass i alla fall, mitt svenska pass. Det var ju en halvtimmes podcast, liksom hur krångligt det var. Och sen naturligtvis så måste jag försöka komma i kontakt med Skatteverket och Pensionsverket och Försäkringskassan och liksom och ja, så att Ja. Jag tänker det kan vi göra lite med praktiska tips där kanske. ja, det kan jag Ja, göra. nej men vad härligt. Jag tackar er så otroligt mycket och då säger vi väl så också att visa glädje, positivitet och känna lycka.
Ja. Japp. Tack så mycket. Tack. Tack. Vi ser här då. Hej Leo. Vad Nu händer försvann där Lennart. då? Vad sa du? Nu försvann Lennart i Ja, jag bild. ser det. Jag Ja. tryckte på fel knapp där. Ja, det gjorde du. Det är inte lätt ibland när det är svårt. Ja, men ibland kan det vara svårt, men det är lätt också. Där är den.